Kampanjen för att frige den svenska eritreanske journalisten Dawit Isaak har i själva verket försämrat hans möjligheter att bli fri. Det hävdar nu hans barn Betlehem och Joran som trädde fram i en stor intervju i Svenska Dagbladet igår. Dawit Isaak fängslades i september 2001 för att ha varit med och startat Eritreas första oberoende tidning och där publicerat kritik mot regimen. Och i november 2005 så kom nyheten om att Dawit Isaak blivit frigiven och det gjordes reportage med hans jublande familj i Kortedala i Göteborg. Men två veckor senare kom kallduschen. Isaak hade bara haft permission och var nu tillbaka i fängelset igen. Och idag, alltså 6 år senare, så hävdar hans numera vuxna barn att det är den svenska kampanjen som drivs av Dawits bror Esaias och hans fosterpappa som är orsaken till att Dawit Isaak fortfarande är fången. Vi har med oss dottern Betlehem Isaak på telefonen nu från Göteborg. God morgon, Betlehem. God morgon. Min bror är också med, bara så ni vet. Vad bra. Välkomna båda två. Hur formulerar du den här kritiken? Vad är det du är kritisk emot? Problemet är att frågan har politiserat väldigt mycket. Och den har även internationaliserats och vi tycker att det SAS Aforke, han har redan sagt vad lösningen är. Så varför gör vi inte som han säger? Vi vill bara få ut vår pappa. Det här är en grundläggande mänsklig rättighet. Så det är bara vår fråga liksom. Vem hade sagt, sa du, vad lösningen är? Esaias Afolke, han säger att vi måste bygga det sociala mellan det svenska och eritreanska folket. Att vi måste bygga andra frågor än bara min pappas fråga. Och det tycker jag vi ska göra eftersom det är antagligen det som kommer befria vår pappa. För allt annat har ju inte funkat. Det är alltså presidenten det. Hur kommer det sig att ni litar mer på den sidan? Det här handlar inte om att vi litar eller att vi inte litar på den presidenten. Jag förstår inte varför människor säger så, för det gör vi inte. Vi kan faktiskt tänka själva, vi är inte dumma i huvudet. Jag vet att folk är lite kritiska mot oss eftersom vi är så unga. Men det här handlar faktiskt om att vi vill få en rättighet till vår pappa och inget mer. Hur har de här 10 åren varit för er syskon? De har varit jättejobbiga självklart och vi har saknat vår pappa och make och jag menar vi har inte fått veta hur det är att ha en pappa, så jag menar ja. Du har sagt tidigare också Betlehem att de som står bakom kampanjen gör det för sin egen skull, inte för Dawits, din pappas eller för familjens skull. Vad menar du? Ja, jag vill bara poängtera att det inte är alla som gör det. Min familj vet att det finns godhjärtade människor i den här rörelsen också. Så vi vill inte såga alla. Men det är klart att vi har kritiserat Leif och Esaias för att vi har aldrig fått vara med om någonting. Och sen är det ju så att de har ju politiserat frågan till eritreanska motståndare till regeringen. De har använt detta för sin egen agenda för att utvidga sin politik. Och jag tycker det är fel att man utnyttjar min pappas situation för att förstora sin egen politik. Det här är konstigt och att människor har använt detta för att se som hjältar och stå i centrum. Jag tycker det är fel och jag förstår inte varför journalister inte har kritiserat det här. Hur kommer det sig att vi inte har hört din röst förut? Att ni inte har fört ut de här åsikterna tidigare? Har ni försökt ha kontakter med kampanjen? Ja, det har vi. Vi har bland annat gått genom högsta instans, men det har inte funkat heller. Vi har skrivit till exempel Svante Weiler att när de sätter ut boken att de kontaktade oss i slutet när boken redan var släppt och sa de, men nu har vi släppt ut en bok, men vi var ju chockade såklart, men får inte vi vara med och göra någonting? Eller ni frågade inte ens om vi kunde vara med och tycka till om vår pappas boks utsläppande. Det här är ju förfärligt. Vi har med oss ordföranden i kampanjen Free Dawit Isaak, också fosterfar till Dawits bror Esaias, Leif Öbrink. Vad säger du om kritiken?
Ja, för det första så lider jag med familjen och det har jag gjort ända sedan början, för jag tycker det är ett fruktansvärt trauma. Det som jag säger till folk, vad gjorde du den 23 september 2001 och vad har du gjort under tiden? Många har vittnat om att ja, de har gift sig, fått barn, flyttat, skaffat nya jobb och sånt där. Och under den tiden så har stackars David suttit inspärrad i en cell och familjen har saknat sin pappa. Så att det är helt oförståeligt alltså hur man kan vara i en sån situation. Så sen det här med att vi inte har kontakten längre, det är faktiskt inte vi som har gjort det, utan det är familjen som sa nej till oss att ha kontakten med oss. Men jag vill ju ha den diskussionen internt med Göran och Betlehem och mamma Sofia och The Night, hur vi ska kunna lösa det här. Det är ingenting vi ska lösa i media. Men det är klart att det inte är en fråga som ska lösas här, men det här har ju blivit en jättestor svensk både politisk och nationell angelägenhet. Ja. Det är ju inte så att det är en fråga längre bara för er som ni kan föra bakom stängda rum. Utan, alltså, hur kommer det sig att ni inte har kunnat kommunicera bättre när ni förmodligen båda sidor har exakt samma lovvärda syfte? Ja, jag kan inte svara på den frågan, för jag försöker ideligen via då UD, via kyrkan, via andra frikyrkor, via andra organisationer att få kontakt med familjen, men vi får inget svar. Så att jag kan inte svara på den frågan. Ska vi bolla den frågan tillbaks till Betlehem igen då? Betlehem, om du är med oss på telefon. Leif säger ju här att han har försökt att ha kontakt med er och inom familjen, men att det inte fungerar. Ja, vi vet, men liksom det här handlar om oss, och liksom, jag menar, varför funkar Leif som företrädare för oss och UD? Jag tycker det är fel. Och sen att Leif och Esaias har hotat vår mamma för några år sedan om att hon inte vill släppa ut vår pappa, och att de vill hänga ut henne i media. Den här kvinnan har gett oss liv. Jag tycker om ni inte respekterar henne, så respekterar inte de oss. Ja, här står ord mot ord då, Leif. Ja, det där sista, det väger jag till och med svara på, för att det stämmer inte här. Sen, vi har inte politiserat det hela. Det enda jag är intresserad av, det är att få David fri. Det är mitt huvuduppdrag. Det politiserade, det får andra eritreaner stå för. Massmediala, det får massmedia stå för. Sen att vi stöder den här kampanjen för att, det vet vi, det har hållit honom vid liv. I andra länder ser vi att det inte har gjort det. Vad tror du om kampanjen då? Tror du att det här känner du dig verkligen helt säker nu när den här konflikten kommer i öppen dagar på att det är rätt väg att gå? En utav dem. Man måste ha flera vägar. Vi har den tysta diplomatin som har kritiserats också, och där jag har fått kritik från annat håll att det inte varit bra heller, vi ska gå hårdare fram. Så att hur man än vänder sig så har man ändan där bak. Vi behöver alla delar. Och jag vill bara lägga in här att för 2 år sedan när Davids mamma, barnens farmor, var i Sverige, så tackade hon oss för den insats vi gör och uppmanade oss att fortsätta kampanjen. Så att det här är ett trauma för allihopa. Betlehem Isak på telefon från Göteborg. Hur tycker du att kampanjen skulle drivas? Vad tycker du skulle behöva göras? Alltså det funkar inte som Leif Öbring säger, att ha med alla delar. Om det hade funkat så hade min pappa varit här. Det funkar inte. Ni måste inse det nu. Varför vill ni inte lyssna? Det har ju inte funkat att politisera frågan. Det har ju inte funkat med det här medieuppmärksamheten. Om det hade funkat så hade han varit här. Jag förstår inte varför ni inte vill inse det. Och det gör ont, eftersom det är vi och pappa som får lida. Hur tycker du att den här kampanjen borde föras då för att på bästa sätt lyckas med att få din pappa fri? Det är mänskliga såklart, för det är den enda vägen vi inte har provat. Alltså, vi vill ha hem vår pappa. Ska jag behöva bevisa att jag är dotter till David genom DNA? Är det ni kräver? Att det här är min det här är en grundläggande mänsklig rättighet att få ha en pappa, och det är det enda jag ber om. Häng kvar, Betlehem Isak. Vi har också med oss i studion Martin Jönsson, redaktionschef på Svenska Dagbladet. Och en av de som har varit med i kampanjen, Free David Isak. Och Mereta Belais, socialantropolog i Lund och exil-eritrean. Och du håller med, Betlehem? Ja, det gör jag. För det första måste vi klargöra för publiken det här med liksom att David har fängslats på grund av det han har skrivit. Alltså det är inte det handlar om. I grund och botten var det ju den här konflikten med Etiopien som gjorde att David Isak och de andra fängslades 2001.
Och det här kriget med Etiopien är fortfarande väldigt levande, liksom överskuggat hela nationens existens. På den tiden då, 2001, i och med kriget inte gick Eritreas väg, så var det många som höjde sina röster. Och David hade ju sin tidning. Så kom det ju den här anklagelsen då att han hade tagit emot pengar från danska konsulatet, 500 000 kronor. Vilket har bekräftats av det danska konsulatet. Mm. Men det är liksom inget ändå som kan rättfärdiga att någon sitter i fängelse 10 år. Är det ingen som försvarar det? Men det tycker ju förstås ingen. Liksom, men hur kommer det sig att du inte tycker att man ska bedriva den här... Vad jag menar är liksom att det finns någon form av naivitet här i Sverige. Liksom, yttrandefriheten är hotad. Nu ska vi börja kampanja. Vad är det man kampanjar? Liksom? Vad vill man? Liksom? Är det för att regimen ska liksom backa? Liksom, att de ska, nu ska vi släppa honom bara för att svenska tidningar skriver om det. Du tror inte att det är möjligt? Nej, det funkar inte på det sättet. Alltså, man måste ha som helhetsbilden historiskt. Hur funkar? Hur tänker en regim som den eritreanska regimen? Alltså, det finns andra aspekter. Hur reagerar regimen på den här kampanjen? Vad tror du? Alla vet ju att ingen mår bra av att liksom målas i ett hörn. Man demoniserar regimen. Det finns liksom inga mänskliga aspekter av den här regimen överhuvudtaget. Martin Jönsson, hur resonerar ni på Svenska Dagbladet som ställer er bakom det här? Rent generellt så tror jag ju aldrig att tystnad är det bästa sättet att uppnå kampen för mänskliga rättigheter. Jag tycker det finns många exempel i historien som visar på det. Utan man behöver protestera när det är, man berövas rätten att yttra sig, behövas rätten att bedriva fri och oberoende journalistik eller överhuvudtaget mänskliga rättigheter. I det här fallet så har David suttit fängslad i 10 år utan att ens ha en rättegång eller bli åtalad för någonting. Men ser du ingen risk nu när du hör allt det här, när saker och ting kommer upp i dagen på ett annat sätt, att ni har gjort fel, att ni har gått för långt? Nej, jag tror att vi som publicister, vi har en plikt och ett uppdrag att protestera när yttrandefrihet eller möjlighet att bedriva journalistik berövas. Och sen kan man titta i det här fallet så var det ju faktiskt så att de första åren så var det en total tystnad. Det fanns ingen mediekampanj. Jag tror den första artikeln skrevs efter 6 månader trots att Esaias hade kämpat för att få redaktionen intresserade. Det var totalt tyst att en svensk journalist satt fängslad i Eritrea. Jag tror det tog 3 år innan kampanjen kom igång. Och den här stora insatsen då samlas upp 200 000 namnunderskrifter. Det var så sent som 2009. Ja. Så det har funnits tid för tystnaden och för kontakterna. Är det, och för ett bevis med det här? För att, precis som Martin säger, att den där tystnaden gav ju verkligen inget resultat. Ja, men tystnad och tystnad. Jag menar, han släpptes ju fritt 2005. Jag förstår nog familjen att när han släpptes 2005 var det jubel här. Liksom folk festade, eller som media tog äran och den här diplomaten. Så tog de honom tillbaka. Vad jag menar är liksom att när man liksom börjar med kampanj, vad är det för mål vi har med det här? Vad vill vi uppnå? Mm. Alltså överhuvudtaget, om man inte är helhetsbilden av landets situation. Tänk dig, alla män i Eritrea mellan 18 och 44 är soldater. De ligger i skyttegravar och väntar på etiopisk invasion. Det här är inget normalt land. Så vad jag menar är att man måste ha helhetsbild. Andra aspekter av landets situation måste också aktualiseras. Folk måste ha helhetsbild. Det är jätteviktigt. Men menar du verkligen att man ska stryka en sån regim lite medhårs för att nå sina syften då? Ska vi vara tysta om det? Nej, jag menar liksom inte det. Det är klart att man ska fortsätta uppmärksamma det här. Det är ju väldigt viktigt. Jag menar, det här är ju människor som har suttit mer än 10 år. Ingen ska behöva sitta så länge. Men hur ska man uppmärksamma vad om det inte ska ske någon sån här kampanj? Vad jag menar är att Eritrea och Sverige har historiskt negativ relation. Mm. Alltså Eritrea har upplevt Sverige som Etiopien vänlig nation. Mm. Och svensk bistånd har använts i kriget då, befrielsekriget av Etiopien för att kriga mot Eritrea. Mm. Och den här negativa kampanjen användes av den eritreanska regimen som en del av den här internationella kampanjen mot den eritreanska regimen, att man vill förändra regimen, man vill på något sätt vill ha regimskifte i Eritrea. Mm. Martin Jönsson, hur kommer ni gå vidare nu? Ja, vi ser till exempel hur en motsvarande situation håller på att växa fram i Etiopien där Johan Persson och Martin Schibbye sitter anklagade på samma sätt för att ha gjort sitt jobb, för att ha bedrivit en granskande journalistik. Vilket per definition klassas som ett terrorbrott i ett land som inte tillåter någon som helst form av granskande journalistik. De rättigheterna måste vi som publicister stå upp för. Sen finns det många andra dimensioner i det här fallet. Jag tycker det är viktigt att många röster kommer fram i debatten. Jag tycker det är otroligt viktigt att Betlehem och Göran och hela familjen får sin chans att komma till tals. Men vi som medier måste försvara rätten till yttrandefrihet och tryckfrihet. Mm. Betlehem får sista ordet. Vad har du för hopp om att få träffa din pappa? Ja, det har jag. Det är därför jag talar ut nu.
Vi vill bara poängtera att vi inte är anhängare till det ena eller det andra. Vi vill att den här frågan ska bli en human fråga, för det är det handlar om. Ja. Tack så mycket, Betlehem Isak, för att du ville vara med och berätta det. Vi är glada för det.